Så, och sen är det ju faktiskt så att nu är det jättebra att ni är här allihopa. Jag är skitglad att se er. Men det slutar ju inte här. Det här är bara början. Det här brevet som vi fick från Rättighetsalliansen där de säger att de kommer att dra oss inför rätta om vi inte slutar leverera internet till Pirate Bay. Vi fick en deadline tills på tisdag. Och vi kommer att ge ett svar på tisdag. Men jag kan ge en liten hint om det svaret i alla fall. Vi kommer att ta den här fighten. Vi kommer, oavsett om vi tar den i rätten eller utanför rätten, så kommer de inte undan en fight. För vi tänker inte bara lägga oss ner och dö och vänta på att de ska ta över världen. Det funkar inte så. Men det här är väldigt beroende av er. Det hjälper inte att jag står här och pratar, eller att Rick eller Christian eller någon annan står här och pratar. Vi måste hjälpas åt allihopa, hela tiden. Det handlar om att vi gör saker på nätet, det handlar om att vi gör saker utanför nätet. Och ni, de flesta här bor antagligen i Stockholm. Och vi har ju en person här som tar hand om väldigt mycket som händer i Stockholm och som samordnar en massa saker som händer i Stockholm. Så jag skulle vilja dra fram Johan här. Så får han berätta om exakt hur ni kan hjälpa till och hur ni kan aktivera er och hur ni kan lyfta fram den här frågan. Varsågod. Tack. Jag är inte lika rädd som andra sågar. Hoppa upp här. I alla fall är jag inte lika rädd för benbrott. Jag sitter i Piratpartiet Stockholms styrelse och jag tänkte berätta lite om vad vi sysslar med. Tillsammans med Ung Pirat Stockholm så träffas vi varje onsdag klockan 18.30 på Ung Pirats kansli som ligger i Aspudden, strax söder om här. Alltså varje onsdag klockan 18.30. Vi hittar på jättemycket saker. Till exempel diskuterar vi politik. Vi anordnar flygbladsutdelningar, bokbombning och liknande saker för att få ut vår kultur. Vi fördjupar oss i massa ämnen och vi har jättetrevligt dessutom mellan varven. Så jag skulle vilja be alla er här som kommer från Stockholm, titta förbi någon onsdag. Varje onsdag klockan 18.30 i Aspudden. Det finns mer information och en kalender där vi berättar vad vi gör varje onsdag på nätet. Den finns på vår hemsida på stockholm.piratpartiet.se. Så kika in där och kom förbi någon gång. Vi ses!